Och dag igen! Vi tuffar vidare i kryptoträsket. Det är både brett och djupt så det är lika bra att köra vidare. Vi kommer fram och ska prata om nyckelhantering. Vi har ju sett lite tidigare att det verkar vara någon form av nyckel som är inblandad när vi ska göra kryptering. Så jag tänkte vi kan ta och nämna några ord om just nyckelhanteringen. För den är ju naturligtvis en stor del av det hela. Det finns många olika aspekter av det här med nycklar. Nycklar är det som vi använder för att låsa och låsa upp meddelanden med. Key generation, hur gör vi för att skapa dessa kryptonycklar? Vi kanske inte vill ha simpla kryptonycklar som vi hade i CESA-skiffret där vi flyttar tre bokstäver. Vi kanske vill ha lite mer komplicerade nycklar än sådär. Key Verification. När en nyckel har kommit till mig när jag ska använda en nyckel, hur vet jag att den här nyckeln är en bra nyckel? Hur vet jag att den är giltig till exempel? Kanske är det någon som har kommit över den här nyckeln och då vill jag ju inte använda nyckeln, då vill jag ha en annan nyckel. Så Key Verification eller Key Exchange. Om jag ska överföra min nyckel till en mottagare. Jag vill att mottagaren ska kunna läsa mitt meddelande så måste jag på något sätt kunna överföra nyckeln till mottagaren. Key Storage. Min nyckel som jag använder för att låsa och låsa upp meddelarna med den vill jag ju kunna den används ju liksom inte hela tiden. Jag vill ju på något sätt kunna spara undan eller lagra min nyckel så att den ligger i fickan under tiden som jag inte använder den. Hur gör vi det där? Key lifetime som vi har kommit fram till så alla kryptografiska lösningar är ju knäckbara inom en viss tid. Ju bättre kryptolösning och ju bättre nyckel vi har desto längre är den här tiden. Men vi kan ju inte använda en viss kryptonyckel resten av millenniet, speciellt inte nu när vi är på början av ett millennium. Så på något sätt måste vi ju kunna ha en livstid på den här nyckeln. Den här nyckeln ska vara giltig från idag och kanske tre månader framåt. Så vi behöver något system för att hantera just livstiden på en nyckel. Idag så finns det automatiska system naturligtvis och sånt där som kontrollerar nycklar och ser att den här nyckeln går ut om tre dagar så det är lika bra att jag tar och genererar nya nycklar till dig nu så att de eh, aldrig liksom, så att nyckeln aldrig hinner och gå ut. När nyckeln har gått ut så är den inte giltig längre så då finns det system som ser till att skapa nya nycklar av mig. Key Revocation och Key Destruction handlar om när en nyckel inte längre är giltig, hur kan jag se till att den här nyckeln tas tillbaka från ägaren och se till att ägaren får en ny nyckel. Det finns system som löser det där också. Så vad det gäller just hanteringen av nycklar så finns det en hel del olika saker att eh, tänka på där och eh, nu för tiden såklart så finns det ju system som löser alla de här ställen. Det finns många företag vars enda affärsidé är att underlätta nyckelhanteringen åt sina kunder VeriSign exempelvis är ett sådant bolag som hanterar med nyckelcertifikat och så vidare. Vi har ju pratat om lite grann nycklar och att hemligheten ligger i nyckeln och det där är en sanning. En nyckel är en sak som vi använder för att låsa och låsa upp meddelarna med om den här nyckeln kommer i orätta händer eller lösenordet för att prata klarspråk om lösenordet kommer i orätta händer så kommer ju fel personer åt informationen och då ryker vårt C i CIA, det vill säga confidentiality ryker ju om någon annan vet om lösenordet. För det absolut mesta så sker inte lösenordsknäckning på grund av att någon sitter och gissar en annan persons lösenord på ett tangentbord och grubblar och tänker sig fram till vad lösenordet kan vara. För den absolut mesta delen så är det ju naturligtvis datorer som gissar folks lösenord. Datorer är betydligt snabbare än människor på att gissa på saker och ting, speciellt med brute metoder där vi logiskt gissar på lösenordet A, B, C och så vidare. Så det är datorer som för det absolut mesta gissar på lösenord. För varje tecken vi lägger till i ett lösenord, låt oss säga att vi använder oss av lösenord som bara består av små bokstäver i alfabetet, det engelska som har 26 bokstäver. Om vi bara använder oss av A till Z i ett lösenord. För varje tecken längre som mitt lösenord är så får jag 26 nya möjligheter att komma fram till det rätta lösenordet. Så för varje bokstav som jag lägger till så blir det gånger 26 komplexitet på mitt lösenord. Eftersom lösenord normalt sett är en bitström så för varje bit som jag lägger till i min nyckel, för varje bit så fördubblas antalet försök. En bit kan vara som ni vet noll eller ett och för varje bit som jag lägger till i min nyckellängd så fördubblas eh, möjliga nycklar helt enkelt. Om vi tar exempelvis en krypteringsalgoritm som heter DES, data encryption standard. DES har 56 bitar i sin nyckel. Antalet nycklar blir så således 72000 Sketmycket nollor 000 stycken olika nycklar som 56 bitar kan anta. Det där är ju jättemånga olika nycklar. Men om vi ökar komplexiteten på dess och har en 57 bitars istället. Då blir det dubbelt så många olika nycklar eftersom eh, nycklar är i bitform och för varje bit jag lägger till så blir det dubbelt så många. Jag lägger till jag har jag så många bitar och så lägger jag på en till som kan vara nollor rätt, vilket dubblar helt enkelt storleken så det blir 144 jättemycket nollor. Dubblar jag det en gång till så får jag 288 jättemycket nollor. Så för varje bit som jag lägger till i en nyckel så fördubblas komplexiteten på nyckeln. Samma sak gäller för lösenord. För varje tecken längre lösenord jag har så multiplicerar jag komplexiteten med rätt mycket Låt oss säga att vi använder eh, stora bokstäver, små bokstäver, siffror och lite specialtecken. Det finns det vissa specialtecken som är vanligare än andra men 26 plus 26 plus 10 plus kanske åtta stycken specialtecken. Så vi kommer rätt snabbt upp i ungefär 60 nya varianter på lösenord för varje tecken jag lägger till. Så att ha ett lösenord som är fem tecken kontra ett lösenord som är sex tecken så ger det en ohyggligt mycket större komplexitet. En liten personlig eh, åskådning visserligen men att ta konstiga tecken i ett lösenord det är tämligen oviktigt. En dator tycker faktiskt inte att ett till tecken är ett konstigare tecken än stora S till exempel. Eftersom det är ett som gissar på lösenord för det absolut mesta så vilka tecken vi använder oss av är inte så hemskt noga. Att vi däremot använder många det är definitivt viktigare. För varje, för varje bit som vi lägger till så fördubblar vi helt enkelt komplexiteten. Och för varje bokstav i ett lösenord vi lägger till så blir det ungefär gånger 60, 70 ungefär beroende på hur många varianter av specialtecken vi använder oss av. Komplexiteten ökar ohyggligt med längden på lösenord eller längden på nyckel. Om vi tittar på olika typer av nyckel som vi använder i krypton så använder vi oss av symmetriska nycklar. Vi använder oss av asymmetriska nycklar. Vi använder oss av digitala signaturer och vi använder oss av haschar. Jag tänkte bara ge en liten bild av ungefär storleksordningen på de här. Om vi börjar på den översta raden. Skydd i upp till tre år. Då har vi symmetrisk nyckellängd på ungefär 80 bitar. Vi har asymmetriska nyckellängder på 1248 bitar. Vi har signaturer och hashvärden på ungefär 160 bitar. Så i den storleksordningen rör det sig om för de olika typerna av skydd. Vi kommer att titta på hur symmetriska skiffer fungerar. Vi kommer att kika på hur asymmetriska skiffer fungerar så eh, där har vi då vi kommer att märka snart idag i alla fall att det finns skillnader mellan symmetriska och asymmetriska krypton. Vi kommer att kika i detalj och då kommer vi även att få en liten förklaring till varför är asymmetriska nycklar så mycket längre så att säga än vad symmetriska nycklar är. Men det är de där som vi har att välja med eller de som vi spelar med i alla fall. Sådär, nyckellängder är naturligtvis viktiga. Det är det det på det stora hela står och faller på. Så ju längre nycklar vi har desto bättre blir det. Skulle man kunna tro, men det är inte riktigt alltid sant. Eh, en kort nyckel gör ju att vi kan dekryptera och processa data mycket, mycket snabbare. Så Själva datoperationen med att kryptera och dekryptera går ju naturligtvis fortare om nyckeln är kort så att säga. Men å andra sidan om vi har en lång nyckel då blir det ju säkrare. Så av den anledningen så vi har inte riktigt kommit in på det nu men vi kan bli det. En liten teaser. Vi kommer att komma in på det att vi använder de facto både symmetriska och asymmetriska krypton. Asymmetriska krypton har förvisso en mycket längre nyckel. Jobbigare att processa men det vi brukar göra är att använda ett asymmetriskt krypto för att utbyta ett symmetriskt nyckel. Vi kommer att komma igen till det där så ni behöver inte skriva upp det så där stenhårt. Eller i alla fall inte rista in det i sten redan nu men på det stora hela så använder vi normalt sett ett asymmetriskt krypto för att Kommer överens om en symmetrisk kryptonyckel. Men eh, det där var i alla fall en liten snabbkörare om, eh, om lite kryptonycklar och sånt där. Så hoppas det var lite lärorikt. Tackar!